Du tittar på Vakna med Energy live i kanal 5 och på radio. One more night, Maroon 5, vakna med Energy, Martin Björk, Jakob Ökvist, Isabella Fröberg. Klockan är 8.48, tjejerna är kvar, Swedish Housewives, Pernilla Wahlgren, Hanna Hedlund, Jenny Silver. Vi är så glada. Och Martin Björk kan prata jättefort. Klart han kan det i radio. Oj, oj, oj. Ja, om du ser den där klockan så tickar den uppe. Okay. Jag pratar fort för att ni ska få så mycket tid som möjligt. För när den är nere på noll, då är det slut. Är det så? Ja. Ja, men du är lite som klabba bä, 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 bä. Lyssna nu då. Ja. Hur många, eller vilka av er två är redan läst på att Pernilla aldrig kommer i tid? Men hon har faktiskt varit i tid. Va? Ganska bra. Alltså hon har varit sist varje gång. Men, ja, men ändå tycker jag i tid, eller hur? Alltså inom den akademiska kvarten i alla fall. Ja, men jag menar, för vad hände i morse? Höll ni inte på att missa en intervju på en annan station här uppe, eller? Ja, men vi kom ju exakt. Ja, det var så, alltså, så länge man kommer exakt så ska man sitta där och dö. Det är faktiskt inte sen om man kommer exakt. Nej, helt klart. Har du lidit? Jag och Martin har ju faktiskt spelat fars ihop. Ja. Tyckte du att jag var sen? Det var jag inte, för vi jobbade på en ö. Ja, men du lyckades alltid komma i tid. Men det var ju liksom sådär i absolut i sista sekund. Typ stanna färjan, alla andra fick vänta på att Pernilla Wahlgren. Ja, men jag kom ju med båten. Håll färjan, Pernilla på G. Vem av er skulle du säga är snålast? Vi har pratat om det den här morgonen, snålhet igen nu. Vem av er tre är snålast? Är det någonting du har hunnit? Det är ingen som är snål här. Nej, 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 nej. Abuse till. Ja, herregud, vi är generösa. Vi bara slänger upp visakorten på bordet. Ja. Och vi delar smink. Och... Ja. Men har ni någon morsa i gänget? Jag och Pernilla byter skor med varandra. De har exakt samma skostorlek. Exakt samma skostorlek. Ja, vi är exakt lika långa också, jag och Jenny. Det är jätteläskigt faktiskt. Och på dig känns det naturligt att ha storlek 24, men på Jenny känns det konstigt med så små fötter. Ja. Ja, jag står ju... vansinnigt ostabilt. Du står och håller i det just nu, ser vi. Ja, jag lindade för det är för att hon är full. Okay. Ja. Du, är det någon av er som är morsan i gänget? Och då menar jag morsan i gänget av er tre, såklart. Hanna. Men jag tror att vi fortfarande är i våra så här smekmånad. Det har liksom inte riktigt kristalliserat sig in så. Utan jag tycker att det funkar väldigt bra. Det är så här, men jag glömde min sminkväska kvar i studion igår till exempel. Och var helt ledsen för det. Och så kom jag idag och hon tagit hand om den. Så att, det var lite så fint. Gulliga. Ja. Du, vilket startbidrag eller vilket nummer går ni ut med på lördag? Nummer 4. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.